Välkommen till Rika Tillsammans-kanalen på Youtube som handlar om allt som är roligt med privatekonomi. Jag heter Jan Bolmasson och detta är min fru Caroline. Hej! Och, eh, vårt mål är att du varje vecka ska få liksom, konkreta tips, råd och inspiration för att ta din privatekonomi till nästa nivå på ett enkelt och på ett roligt sätt. Idag är det dags för avsnitt 35. Mm. Och vad ska vi prata om idag, jo, men jag tänkte Du har pratat om att du har ombalanserat eh, globala barnportföljen och nybörjarportföljen. Mm. Så det kanske kan vara intressant att ta upp. Hur har, du, hur har funderingarna gått och hur har du gjort? Nej, men jag tycker ju att det där är jättespännande. Så här i början av året, det är ju januari fortfarande, då är det ju alltid liksom en tid för bokslut. Man tittar så här, hur har det gått under det gångna eh, året? Och och Sen har jag också gjort den här listan med liksom de bästa fonderna för 2018. Och har man liksom analysen hur det har gått, man har de bästa fonderna, ja men då kan man ju ta nästa steg. Mm, helt enkelt. Man kan gå i aktion. Precis. Uh, och jag tänker ju att det har ju gått ganska bra. För, för fonderna? För, ja, ja, precis, för, för portföljerna. För portföljerna, sorry. Hur ja. har det gått då? Jo, men det har gått eh, ganska bra. Eh, det är roligt, när vi gjorde ett, förut en inspelning så visste jag faktiskt inte det i huvudet. Men nu <går> fick jag faktiskt eh, kolla upp det. så vi, fick, jag göra, ja, det. Ja, vi fick göra en omtagning här. <går> Nej, men eh, globala eh, nybörjarportföljen gick 7,7 procent och mm. eh, globala barnportföljen tror jag slutade på 10,4 procent. Mm. Så att det, är, det är jättebra, det är högre än de 6-7% procent som vi brukar räkna med. Mm. Men sen gäller det också att man jämför med rätt index och att man inte gör som såna här fondförvaltare, att man liksom jämför äpplen med päron. Men vad, hur, hur jämför de? Nej men... det, alltså det handlar ju till, Jämför de med något som har gått mycket, mycket sämre? Nej, men, att ska... nej men till exempel en sån här klassisk grej eh, som man gör är att en småbolagsfond jämför sig med en storbolagsfond. Mm. Alltså man säger så här, ja men detta är Sverigeindex, detta är Sveriges 30 största bolag. Men fonden investerar ju inte i Sveriges 30 största bolag, utan den investerar ju i kanske Sveriges eh, 200 småbolag. Och småbolag kommer ju alltid gå bättre än storbolag, men risken är ju mycket högre. Mm. Och då blir det för mig så här, ja men det är ju liksom knökigt att jämföra de två. Det är som att jämföra en globalfond som investerar i hela världen med Sverige. Det blir ju, det ja. blir ju lite eh, snett. Nej men, eh, så att, eh, nu när vi har liksom både de bästa, bästa fonderna och vi har analysen, eh, då, är, då är det dags för liksom ombalansering. Och jag brukar säga så att ibland så är så här, ombalansering är så här hemligt, eh, hemligt verktyg. Vadå menar du med hemligt verktyg? Nej, men jag tänker så här att det, och så, och frågar du ett proffs eh, vad är en ombalansering är så kommer man säga, självklart, det vet jag, det använder jag. Eh, frågar du liksom en nybörjare eller en privatsparare så, hur ofta ombalanserar du din portfölj? Så, så vet de oftast inte vad det är. Nej. Eh, och det som jag gillar med så här, typ, de bästa koncepten, där ombalansering är ett sånt här koncept, är ju att de ska vara enkla. Och ombalansering handlar egentligen bara om att man återgår till den ursprungliga fördelningen som man har valt för sitt sparande. Mm. Och jag tänkte Vad vi... då, återgår? Varför behöver man återgå? Jo, men så här att en, portfölj tenderar ju, en fondportfölj tenderar ju att glida mm. under året. Säg alltså, till exempel om vi tar nybörjarportföljen. Mm. Där har vi ju sagt så här, att ja, men det är en klassisk 60-40 alltså 60 procent och 40 procent räntefonder. Det vill säga att man har en krockkudde. Man har de här aktierna med hög risk, med hög möjlighet till avkastning, men sen har man också en krockkudde som skyddar när, när det rasar. Eh, och då säger det så självt att om man har detta i ett år, om man inte gör några förändringar, så kommer ju aktieandelen öka och följaktligen kommer räntedelen minska. Och Varför är det så? Jag fattar inte det. Jo, men om, om aktiedelen går upp med 10 så har yeah, yeah, den okay. ökat med 6 yeah. Medan som räntedelen, då, de ökar ju inte med 10 utan de ökar kanske med 2 Då får du en snedfördelning. Då ökar, även om liksom hela kakan ökar i storlek, yeah, jag tänkte det, så, det. Så, blir, så blir det liksom en, en förändring. Alltså om jag ska ta ett enkelt räkneexempel. Mm. Alltså om vi har 100 mm. kronor i början av året och sen för enkelheten skulle säga att portföljen går upp med 10 då kommer sannolikheten är stor att eh, av de här 60 kronorna, att de kommer stå för 8 kronor av ökningen eh, och sen kanske kommer bara, bara stå för typ 1 krona. Och då har okay. du liksom en snedfördelning mm. däremellan, då har du inte längre 60-40. Och då vill man gå tillbaka till den här 60-40-fördelningen. Eh, det låter ju så självklart nu när du <laughs> alltså, Tack, jag hoppas att det är lika självklart för lyssnarna. Jag känner mig nästan dum att jag frågar det. Men det är ju de frågorna som är, som är viktiga. Mm. För att, det, det är ju detta som är tyvärr problemet för många av oss som har gjort detta i många år, att vi tycker att det är så självklart. Uh, och, och sen så förklarar vi dåligt. Det är liksom hela det finansbranschen lever på, att ju svårare det är, desto mer kan man ta betalt. Och mitt, vårt mål med rikt är ju precis tvärtom. Men det andra, det andra som är så himla bra med, med ombalansering, det är att det tvingar dig att sälja det som har gått bra och det tvingar dig att köpa det som har gått mindre bra. Mm. Vilket gör att du faktiskt för en gångs skull följer den här eh, devisen eh, köp, köp billigt och sälj dyrt. För tittar man på i princip varenda annan statistik, alltså så här inflöden och utflöden till fonder, så är vi, alltså vi är skitdåliga. Alltså har det gått upp en månad, ja då sätter vi in pengar månaden efter. Och vad det att händer. Ja, men då ja, det går det Jag då backar det. När det har gått som sämst, alltså under finanskrisen och så här, IT-bubblan, då är det ingen som vill sätta in aktie, pengar i aktier. Utan vi sätter in det först när det har ökat. Ja, men bitcoin. Bitcoin har funnits flera år. När börjar liksom spara, de amatörerna sätta in pengar? Jo, i höstas, när det redan ökat 10-15 gånger. Mm. Liksom, så, att, eh, så att ombalansering tvingar dig, att om aktien har ökat i värde så kommer den eh, liksom att eh, tvinga dig att sälja av dem, köpa räntefonder så att du hämtar hem en del av eh, vinsten. Om mm. man har bevisat, liksom, och det finns många vetenskapliga artiklar på det här, men att, att ombalansering är ett bra sätt att eh, öka öka avkastningen. Att man kan till och med få i sådana här eh, perioder av där börsen inte går varken upp eller ner utan den går i sidled, så kan man faktiskt få en avkastning med hjälp av ombalansering. Eh, faktiskt. Hur kan börsen gå i sidled egentligen? Nej men alltså att den går upp och, och sen så går den ner. Liksom, alltså att den går i de här vågorna. Som alltså den det att gå. I slutändan så har den, så den inte... Tittar du, tittar du liksom så här, ofta brukar man ju prata om så här the last decade, som var i början av 2000-talet, jag tror det var mellan 2000 och 2010. Då var liksom så här, tittar man på vad index stod på i 2000 och vad det stod på då tio år senare, så var det i princip förändringen var obefintlig. Mm. Men om du hade ombalanserat och månadssparat så hade du haft en avkastning i alla fall. Okay. Så att ombalansering är, det är superbra. Mm. Och jag har skrivit om detta i detalj på bloggen, så man, man kan gärna gå in på bloggen och titta just på så här specifikt hur vi gjorde ombalanseringen. Jag har till och med liksom skrivit artiklar, en separat för nybörjarportföljen och en för globala barnportföljen. Vill du bara säga någonting om hur det ser ut nu då? Ja, men tanken är att eh, jag har försökt förenkla portföljerna, så att jag har tagit bort några fonder. Helt enkelt så att det inte har att ha liksom, som minst 5 i varje fond. Vilket har gjort att ingen av portföljerna har mer än 10 fonder. Man kan månadsspara i allihop. Hade du någon som hade mindre än... Jag tror det. Alltså, innan hade jag det. Hade vi fonder, så det var det så här, ja men denna fonder vill jag också ha, men denna vill jag också ha. Alltså, lite ja, men, så där som det kan vara. Så att, men med tanke på det som jag också skrev i den här artikeln, Bästa fonder 2018. Majoriteten av avkastningen ges ju av tillgångslaget, alltså det vill säga aktier. Sen ges en liten del, vilken typ av fonder då, eller vilken... Liksom, är det globala fonder eller är det Sverigefonder eller småbolagsfonder? Och sen den sista lilla delen ges av vilken fond det är. Så jag har försökt ta bort överlappningar och sådant. Mm. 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 Nej men att ja, liksom helt enkelt för, förenkla, det blir inte bättre för att det är komplicerat. och man får inga man får liksom inga bonus, Jag tycker inte man ska ha några bonuspoäng för att man gör saker komplicerat. helt enkelt. <laughs> Var det du bara skrattar åt mig. Ja, nej, men jag tänker så, vem är det som gör saker komplicerat egentligen? <laughs> ja, men titta på, alltså så här, <laughs> nu ska vi ju inte hoppa in i alla avarterna, men förra veckan så pratade vi med Henrik Tell mm. och så, så pratade han ju om, liksom så här, vi frågade om så här, vad är det största misstaget folk gör? Och så sa han så här, ja, men det är kanske inte så mycket folk, utan det är finansiella rådgivare, så när folk kommer med sina portföljer så ser de ju skrämmande ut. Och Urtypen för det som är skrämmande är, det är ju såna här strukturerade produkter. Jag tror att en av läsarfrågorna handlar om det där också. Och De där strukturerade produkterna, det är, alltså, det är så komplicerat så att jag, jag, vet, jag har liksom ägnat mig många gånger till att försöka läsa dem och förstå hur de funkar. Och liksom så här, Hur mycket betalar jag i avgift? Vad är det jag egentligen får? Och Det, och det är ju det som finansbranschen har tjänat massor pengar på under åren. Att ju svårare det är att förstå, desto mer magiskt tycker vi att det är. Och desto mer kan de ta betalt, för det är ju svårt. Men jag påstår ju liksom att man kan göra 90 av allting bara genom så här simpel gymnasiematta, alltså plus minus division. Så fort man börjar räkna en massa andra grejer så är man... Differentialekvation. Ja, yeah, yeah, precis. Jag får så här rysningar. När behöver jag man för... inte i sin ekonomi. Nej, definitivt inte i sin privatekonomi, i sitt fondsparande. Mm. Så att det, det är väl ombalanseringen. Eh, Gå in och kolla. Eh, och du som följer oss på Shareville eh, lär ju ha sett det i början av veckan, att plötsligt så var det ju massa transaktioner. Så att det enda vi gör nu, nu har vi förändrat portföljerna och nu kommer de köra fram till december och sen så kommer vi spela in nästa avsnitt. Sånt här, om ny ett, ombalansering. Ny ombalansering i januari. Egentligen, också, handen på hjärtat, eh, vi skulle inte behövt ombalansera. Alltså förändringen tror jag i globala barnportföljen, det var såhär 90,8 procent aktier <här> och 9,2 procent räntefonder. Och målet är att det ska vara 90-10. Alltså, så det var bara om 0,8 som var fel. Nybörjarportföljen var det lite mer större snedvridning för att vi hade ju satt in mycket kapital. Så att då blev det plötsligt så var det en majoritet räntefonder. Det var ju inte, det var ju inte riktigt äh, meningen. Nej. Nej. Men Så att det var ombalanseringen. Ska vi... Jag vet att du har förberett massa frågor. Jajamän. Ja, vi har äntligen tagit tag i det här igen, att äh, svara på läsarfrågor. Ja. Och eh, vi har en, en läsarfråga från Anna-Lena som eh, har ett, ett eh, bolag med sin kompanjon. Jag tror de håller på med hamster och hundmat. Alltså, <laughs> ja, <okay. laughs> Nej, men jag älskar så när de skriver vad de håller på med. Och, ja. eh, och hon skriver så här, att de sparar 8 400 varje månad mm. i Länsförsäkringar pensionen. Och det kanske inte är det smartaste. Försäkringen heter Ålderspensionfond och garantiförvaltning. Mm. Eh, pengarna placeras av Länsförsäkringar och man är garanterad att få tillbaka minst, minst mm. det man har betalat in. Mm. Och hon, hon undrar om det här egentligen är det smartaste sättet och frågar kan man ha till exempel en Rika tillsammans i företaget och spara pengarna där? Eller hur tänker du? om du skulle ge något tips, alltså jag, jag, jag tycker alltid att pensionstips och sånt är ju lite vanskligt. Uh, mm. helt enkelt, för att man, ja, alltså så här, vi, har ju inte vi har ju inte hela bilden uh, av det. Men, men man kan säga någonting generellt. Uh, och generellt så skulle jag säga så här, jag personligen uh, gillar, inte, uh, vad heter det? Jag gillar inte garantilösningar. För, Nej, för, vad är det för någonting egentligen? Ja, en garantilösning är att, att man garanterar att du får tillbaka minst det man har betalat in. Ja, så att om jag sparar in 10 000 så kommer jag minst få 10 000. Och, och, och där blir det ju så här att där blir vi ju ofta lurade för då tänker vi, alltså detta är en typiskt grej som min mamma hade gillat. Och Det är lite läskigt Max, så då investerar jag på det här sättet för i värsta fall så får jag tillbaka pengarna jag har satsat. Liksom. Men är och förlora, man, man, är rädd, man är rädd att förlora dem. Man är rädd att förlora dem. Och det är ju det de finansiella rådgivarna säljer in detta på, den här rädslan att förlora. Alltså det Men de måste ju tjäna pengar på det. De tjänar det. pengar som gräs på det där. Eh, för att jag kollade upp den där, och då var det rätt mycket räntor. Jag tror det var uppemot 40-50% räntor i det här. Mm. Och de skulle spara detta, ja, alltså. ja, mm. de spar detta i 20 ja, de har år. Jag publicerade det på Twitter och på Facebook i förra förra veckan, tror jag, då, då gjorde jag den här sammanställningen hur den svenska börsen har gått från 1870 till 2000. Ja, men 2017, till förra mm. året. Och man, då tittar jag på ett enskilt år och då är det ungefär 60% upp och 40% ner. Men tittar man på en tioårsperiod, så har varenda tioårsperiod på Stockholmsbörsen sedan 1945, sedan andra världskriget, varit positiv. Det är, I princip är det bara under 30-talet, alltså som är 1929 och 1939, som den svenska börsen har gått back på en tioårsperiod. Och här är det ju två tioårsperioder. Så att här är det i princip, alltså jag ska inte säga riskfritt, för det är det inte. Men Nej. sannolikheten är väldigt, väldigt hög för att om de sparar de här pengarna på börsen, alltså med högre aktier, så kommer de tjäna mycket mer pengar och ha i princip liksom, liksom identisk sannolikhet för att få tillbaka pengarna de har satsat. Alltså det ska mycket till att investera pengar i 20 år på börsen och inte få tillbaka sina pengar. Alltså ja. då, då har man, då har man Skönt, krantat sig. Skönt för dem att höra tror jag. Ja, så att det, det är det första jag skulle säga. Och Sen är detta en typiskt här strukturerad produkt. Ja, den garantiförvaltningen. Ja, och då behöver man också fatta lite, nu ska vi inte gå in på detta för komplext, men då, vad de ofta gör, sådana här förvaltare, då, det är att då tar man, alltså man sätter, nu tar jag bara teoretiskt, jag har inte räknat på siffrorna, men man tar en stor del av pengarna i en säker investering. Så man räknar till exempel 3 avkastning och sen så sätter man då 90 av 100 kronor i den och så vet man att på 5 år så kommer denna öka upp till 100 kronor. Och då har man safeat för då kan man ge tillbaka pengarna till kunden. Och sen tar man de där sista 10 kronorna och så investerar man dem med hög risk. För man tänker att kunden kommer ändå få tillbaka sina pengar. Och sen och, och tar man, och sen så tar man liksom 4, 5, 6 betalt för det här. Så i detta fallet, så att, nej, 20-årsperiod långsiktigt span, då kan man till och med köra globala barnportföljer 90% aktier, och 10% räntefonder. Mm. Eh, jag skulle inte rekommendera rika tillsammans-portföljen. Rika tillsammans är också en defensiv eh, portfölj. Ja, hellre, de hellre globala barnportföljen. Större risk. Ja, för att det är, och, och jag grundar det på, på att tidsperioden är lång. Ja. Yeah. Och sen så kan man prata om andra såna här lösningar, men jag skulle säga så här, första rekommendationen jag brukar säga till företag är så här, höj lönen. Höj lönen så att du kommer upp i 39 000 eller 40 000, eller vad det är. Så jag ska jag höja lönen? Ja, men så att man får så här full, full avsättning för sin, för sin inkomstpension, helt enkelt. Och liksom sin PPM. Mm. Sen kan man diskutera att spara i tjänstepension eller egentligen spara i steget eget ISK. Lite beroende på hur van man är så brukar jag säga att det är lika bra att spara till sin pension i ett ISK-konto, bara man inte pillar på det. Ja, precis. Man får motstå frestelsen att ta ut pengarna. Ja, men du hade ju ett bra tips där också. Att man kan ju skapa fler ISK-konton och så kunde man ju döpa det mm. eh, till så här pensionskontot. Eh, ja, precis. ja. Helt enkelt. Bra, ja, så. men vad bra. Jag tror, tror att Anna-Lena och tror, hennes kompanjon har fått, uh, fått ja. lite att tänka på. Ja, mm. Okej, okay, men vi har en annan fråga från Karin. Ja. En kortis här. Uh, hon skriver, hej, vi har sparat uh, till våra barn i Kapitalinvest. Vad jag har kunnat läsa mig till var det kanske inte bästa beslutet vi har tagit, men nu är det så. Ja. Våra barn är nu vuxna och kan ha behov av dessa pengar inom två till fem år. Ja. Är det läge att sälja dem nu? Om man säljer nu, var ska man placera pengarna istället? Ja. Jag har faktiskt haft Kapitalinvest. Har du haft Kapital? Länge sen. <laughs> ja, ja. Men, ja, men jag, jag... Gick Det gick inte så bra. Ja. Alltså, jag, jag... Ja, men, det, det gjorde det inte, jag. Det gjorde det inte? Nej. Okej. Okay. Inte då i alla fall. Ja. Nej, men, jag, jag kollade faktiskt upp Kapitalinvest innan vi spelade in och då, om jag nu om jag minns rätt nu, så var det så här 30 i Sverige, 70 globalt. Eller så var det vice versa. Alltså det, var det var i alla fall en, en aktieportfölj. Mm. Uh, och Avgiften var 1,21. Det är rätt högt. Det är jättehögt. Mm. Jag brukar ju säga så här, att det ska väldigt mycket till för att man ska ha en fond med en avgift över 0,4 procent. I detta fallet, så om det nu är 30 Sverige, 70 procent liksom i världen, då är det mycket bättre att då om man ska ha ekvivalent, då är det en global fond, typ så här Swedbank Robur Access Global eller Länsförsäkringar Global på 70 och sen SEB Sverige Indexfond på 30 Och då har du kapat avgiften från 1,2 till 0,3. Menar men att de ska ta ut pengarna nu? Nej, men det, det är svårt. Det är ersätta kapitalet. För, för, för att den här kapitalinvest är en liksom. ja. Så det, man ersätter med de här som du räknade upp två. nu? Ja, så, så Och har det ingen avgift? Nej, jo är, man har avgift 0,3 så då har sänkt, så då mm. du har sänkt avgiften 0,4 typ. Ish, liksom. Och det blir rätt mycket pengar över åren. Ja. Det blir jättemycket pengar. Men det är inte det som är mitt råd till Karin. Nej. För att återigen, det viktigaste när vi sparar pengar är tidsperioden, alltså tidshorisonten. Och här har de en kort tidshorisont, två till fem år. Och tumregeln är ju att man max ska ha, eh, liksom, eller mm. rekommendationen brukar vara så här, 10 i aktier per år. Du kan låta pengarna vara i fred. Och I detta fallet så kan du bara låta pengarna vara i fred i två till fem år. Mm. Alltså bör det inte vara mer än 20 till 50 procent aktier och därav bör Kapitalinvest bort. Och Jag skulle säga så här, två till fem år, jag är en försiktig general, då hade jag tagit 20 procent i aktieindexfonder. Typ. Jag hade nog valt Länsförsäkringar Global till exempel. Eller den här Swedbank Global, eller DNB Index Global, eller någon sån Låg avgift, bred indexfond. Man kan titta i den listan, bästa indexfonderna. Och, eh, sen så hade jag satt resten på ett bankkonto eh, med insättningsgaranti och en ränta på typ 0,5 kan man väl få. Vi har en artikel också där som heter bästa sparkontorna. Mm. Men sparkonto med insättning, chansa inte med pengar som man ska använda inom fem år. Alltså Det, det, är, inte, det är inte bra. Det skulle vara lätt att ta ut dem om man ska ja, att, alltså, såhär, veta nu att de inte kommer försvinna under tiden. Om jag inte är helt fel på det, börsen har ju nu gått upp i nio år i rad. Alltså vi har haft en enorm utveckling. Vi är lång overdue för en vi, korrektion. Får jag bara fråga, sig, vilken börs är det vi pratar om? Är det Stockholmsbörsen okay, är det hela börsen, börsen, eller hela världen? Hela, hela. Ja, ja, alltså, ja, alltså nu Stockholmsbörsen har ju gått ganska dåligt. Alltså, men den, jag tror att den slutade ändå på plus. Eh, framför... För 2017. Ja. ja. Mm. Framförallt är det den amerikanska börsen som drar. Alltså den går ju som tåget. Jag tror att den gjorde 72, 72 rekord förra året. Liksom. Det är svårt att fatta. Ja, men såhär, det är svårt att fatta ja. med tanke på hur Men däremot så, så men såhär, politiken men den har, ser ut. Ja, vi behöver inte ens gå in på <coughs> alla svårt Trump. Um. Men då har politiken och finansvärlden kanske, de kanske står Alltså jag, jag, vet, jag vet inte. Jag, våg, jag, jag, jag vågar inte uttala mig. Det kan mycket väl vara att det är kvar efter Obama. Sen, sen är det ju så att Trump driver ju en, en ekonomisk eh, företagvänlig politik. Han sänkte ju skatten nu från 30 35 procent till 20, 22 procent. Det är ändå rätt roligt, för, för företag. Vi brukar mm. ibland ändå tänka så här, Sverige har en hög skatt, men vi har haft en lägre företagsskatt än vad USA har haft. Och mm. Många, mm. Alltså så här, men nu är vi i det där att för, förutsäga framtiden. Och jag tror ju liksom inte riktigt att det, det går. Så man ska absolut inte spekulera här, nu har det gått upp i nio år, nu borde det komma Nej. en korrektion. För den kan komma om tre år, det kan fortsätta upp i tre år till. Tills och det som kommer upp och, måste komma ner, tror man. Men det är inte säkert. Ja, så, så är det. Det går ju upp och ner. Men problemet är att man vet ju inte när. Det är ju Nej. detta miss, missen jag gjorde med bostadsbubblan. Alltså jag har ju haft ganska liksom så här, varit ganska klar på att vi har en bostadsbubbla, men jag har ju haft helt fel i tajming. Mm. Det spelar ingen roll om du har rätt, men fel i timing för att du förlorar pengar ändå. Ja, Eller som det här klassiska uttrycket på börsen, så här, marknaden, kan, marknaden kan vara irrationell mycket längre än vad du har råd. Vad du skulle det säga det. var i alla fall att, eh, vi pratade om Karin här och att, hur hon skulle göra med sina med pengarna. Ja. Men jag tror vi... Ta ut dem, ta ja, ut dem ta ut eftersom dem. det är 45, det är för kort tidshorisont. Mm. Mm. Vad bra. Okej, men här kommer en annan fråga då. Eh, och, och hur, Kärnfrågan är här, ska man undvika Länsförsäkringar? Eh, <hör> ja, det var väl undvika den här globalfonden. Det var yeah. kanske inte undvika Länsförsäkringar. Nej, men jag skulle, bara, <hör> jag skulle bara kolla vad jag hade skrivit här. <hör> Precis, ja. Länsförsäkringar, global index här, ja. alltså Det som varit... rekommenderas på väldigt många ställen. Men, ja. hon, men den här äh, läsaren som frågar har, har sett äh, någon blogg... Ett, äh, ska man säga. Bloggpost jo, jo, i en helt annan blogg. – Jag på Petrusco. – Som ja, är en, som var en var annan... ja. ja, men Grejen är, alltså detta var det jag skrev för två veckor sedan, mm. tror jag att du är på bloggen också, när jag skrev de här bästa fonderna 2018. Och Vad det handlar om är att Länsförsäkringar har en paragraf i sina villkor. Mm. Uh, jag visste inte att folk läste villkor så noggrant, men det är väl bra, det borde man göra. Uh, att vi, de har en möjlighet att ta ut två procents avgift. Uh, och det är ju supermycket för en fond som kostar 0,22. Mm. Men när jag har skickat ett mejl till Länsförsäkringars VD och jag fick svar från deras jurist att nej, vi har ingen avsikt utnyttja utan vi har den om en institutionell investerare skulle ta ut liksom flera hundra miljoner samtidigt. Liksom. Men det står ju inte i villkoren uttryckligen. Så att, och då är det många som säger så här, ah, men kan vi lita på det där eller kan vi inte lita? Jag personligen ser det inte som ett stort problem. Så jag har, vi har ju våra pengar i en Global index nära. Eh, sen har de sagt också, ja vi kanske ska ta bort den eller formulera om den. eller etcetera. Så att, vi, tycker man att det är ett stort problem, vilket jag inte tycker, då kan man byta till Swedbank Robur Access Global mm. eller till DNB Global Index eller något sånt. De är ekvivalenta mer eller Och de mindre. De har ingenting, ingen paragraf som säger att de kan ta ut 2 för en så att det är liksom, man kan läsa kommentarer. Jag har skrivit en artikel specifikt om det också. Det är bara att bläddra. Den är väl någonstans i mitten av januari. Okej, okay, toppen. Mm. Okej, okay, här kommer en annan fråga. Ja. Jag har någon gång läst att börsen brukar gå sämre under sommaren, det vill säga maj-juni. Upplevde det själv i somras då mitt kapital gick ner. Någon förespråkar till och med köp i snö, sälj i tö. Tror aldrig att jag har läst något från Jan om detta. Ja. Hur mycket sanning ligger det i detta påstående? Finns det någon forskning? Finns Det någon forskning? Ja. Ja. Hur det, kan man undra. Ja. Ja. Nej, men så här tänker jag, varför jag inte brukar prata om sådana här är för att ett, jag är lite så här skeptisk eh, normalt sett. Eh, för till exempel när man tittar på så här korrelationer, eh, för det är ju vad detta är, Så att man försöker titta, hänger två faktorer ihop. Så jag till exempel, så här, den bästa eh, förutsägelsen för den amerikanska, detta gjorde man en undersökning på, den bästa förutsägelsen av den amerikanska börsen mm. var eh, smörförsäljning i Bangladesh. Alltså, ja. och, och, det, vet, och det där är ju ett skämt. Alltså, smörförsäljningen i Bangladesh har ju inget att göra med den amerikanska börsen. Men korrelationen var perfekt alltså, i, flera, alltså, i hur många år som helst. Gick, gick smörförsäljningen upp, då gick börsen upp. Gick smörförsäljningen ner, så gick börsen ner. Men det är ju detta skillnaden på korrelation och kausalitet. Det känns som en sån där sköldpadda som berättar om vem som ska vinna en match. Liksom. Ja, nej, men, ja, nej, men det, ja, precis. Som och, det var inte en sköldpadda, <laughs> det, var, det, det var en bläckfisk. <laughs> men den hade ju sjukt rätt. Alltså, Oddsen för att den skulle ha så rätt är ju extremt men, men du vet... Till och med jag tänkte så här, fan jag, jag skulle satt pengar på den där, den där bläckfisken. Alltså, ja. Det var väl vid fotbolls-VM eller fotbolls-EM eller något sånt där. Den fick ju till och med ett namn. Alltså jag fick namn. för mig att det var Festivalen men det var det inte. Nej, nej, nej. nej, nej, nej. Det, var, det, var, det var något med fotboll ja. i alla fall. Ja. Jag tror det var något med Tyskland. Ja, det var, du vet, de filmar ju den. Alltså, du vet, så här, en bläckfisk nu har nog aldrig fått så mycket uppmärksamhet. Ja. Men det känns som att vi är lite långt ifrån ämnet nu i alla fall. Ja. Men fall, Kausalitet hoppas... var det. Ja, mm. ja precis. Och hur saknar jag. Men jag är ju nörd och jag har ju all data för Stockholmsbörsen från 1870. Vadå eh, månadsvis? Eh, månadsvis för och sen, sen många år tillbaka på dagsbasis också. På dagsbasis med. Ja. Ja, men, men på, på typ såhär, början av 1900-talet så fanns det bara på månadsbasis. Månads men i mm. alla fall, mm. så jag roade mig i eftermiddags med lite XLFU. Och plockade fram då, då summerade jag alla januari för sig, alla februari för sig etc. Och då om vi tittar mellan 1870 och 2017 så måste jag ändå säga att det verkar ju stämma. Okay. Det här, lite beroende på när man... Vad, vad Stämmer det att det går ner? Nej, men det här, vad var det? Köper vi snö och säljer vi tör. Yeah. Och, och Lite beroende på när, när man, var i landet man bor och när det börjar snöa. Liksom här i Skåne snöar det. Vi, typ har, det aldrig, liksom. vi, har, vi har inte haft snö mm. hittills. Men om man någon slags generellt skulle säga att det börjar snöa i november och det tör i april. Ja, det är så, rimligt. så verkar det stämma mm. faktiskt. Uh, så att uh, um, det, det går ju också i linje, men det finns ju andra sådana här uh, ordspråk. Typ, Jag berättar. Uh, ja, men En sån här klassisk engelsk är ju sell in May and go away. Uh, mm. Det går ju i linje med det här också. Uh, sen är det ju vissa som har gjort den uh, vidare så här. Sell in May, go away, don't come back until St. Ledger Day. Mm. Uh, och jag fick ju kolla upp det där. No, St. Le Ledger. <laughs> Ledger Day är um, i, i slutet av september, uh, då den klassiska hästkapplöpningen hölls i Dun Doncaster uh, mm. i, i England, gissar jag. Um, okay. Så att det, finns, uh, alltså det finns ett statistiskt stöd att sommarmånaderna är liksom sämre. Men å andra sidan, tittar vi på juli så stack ju den ut också. så att, där är, Det är inte en generell sanning. Eh, liksom. Så jag tror inte man kan förutsäga framtiden. Så jag tror det bästa man kan göra det är att månadsspara liksom, regelbundet. Ha andra regler för dig själv. Inte ja. in och, och ja. en, klassisk, under året. En, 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 en klassisk på detta är ju såhär, köp till sillen, se lite till kräftorna. Och den är ju precis tvärtom. <laughs> alltså så att, nej, ja, jag vet inte. Men det var roligt, jag lägger ut eh, grafen på Twitter och på ja, Facebook. Får så får man göra sin egen uppfattning eh, analys. Mm. Eh, Halloween-regel finns tydligen också, läser jag här. Eh, aktie, finns det? Ja. Eh, aktier går bäst mellan november och april. Ja, det är ju samma. Köp till snö och sälj i, i tö. Okej. Okay. Ja, ska vi ta nästa? Vi tar nästa fråga. Eh, det här är ju ett ämne som vi kan röra vid. Bara. Ja. Jag, jag tänker inte att vi behöver gå så djupt in i det denna gången. Men okay, det jag ska ju om... säga så att jag tjuvkikar på Karlins dator. Där står cannabisaktier. Ja. Okej, okay, äh, får se men, var Du har detta fått går. en fråga här från Samuel. Okay. Eh, som är ganska lång, men, men kärnan i är... Samuel det är Samuel lång eller frågan lång? Frågan är lång. Men kärnan är ju att han har, han har investerat i cannabisaktier. Okay. Och han säger att det har gått väldigt mycket upp och ner. Ja. Han säger att det har varit väldigt mycket prat om dessa aktier senaste tiden i media, vilket jag antar att du inte har missat. Nej. Och det hade varit kul om du tog upp det i din blogg. Både vad gäller den moraliska biten och den ekonomiska biten. Ja. Och jag tror han har satt in... Han hade gått in med 60 000 och har i dagsläget ökat ändå till 90 000. Okay. Med alla hopp som det har gjort. Ja. Uh, han är faktiskt väldigt nöjd och han tycker att det är lite din förtjänst. Att han har köpt cannabisaktier? Ja. <laughs> ja, faktiskt. <laughs> Nej, Men kan okay, vi inte bara... Kan vi kan prata om det, absolut. Testa, vi jag vill bara förtydliga. Jag, jag rekommenderar inte att köpa cannabisaktier. Nej. Men, nej, du har ju aldrig sagt någonting om att man ska nej, köpa cannabis. Nej, jag investerar ju inte enskilda aktier överhuvudtaget heller. Men man behöver ju se detta. Det handlar ju om helt enkelt att i USA så har man ju legaliserat marijuana och cannabis. Och då har det startat en massa företag. Och de amerikanska delstaterna känner jag så här att men detta kan vi tjäna massor av pengar på. Och du vet, det kommer ju ske i Kanada också. Jag det kanad... trodde man aldrig om nej, Kanada. Ja, nej, Mm. Jag brukar säga att Kanada är den bästa versionen av USA, men ja. Men anyway. det, var ett, det var ett sidospår. Men i alla fall, men jag upplever så här, cannabis är nu hypen efter bitcoin. Alltså, det går mm. ju hela tiden i olika hyper. Alltså, ibland är det Fingerprint, ibland är det bitcoin. Så det gör vårt liv är... lite spännande. Jo, men jag håller med dig. Och det där är ju det vi pratade med Henrik också, att man behöver ju autentiskt ställa sig frågan så här, investerar jag för att tjäna pengar eller investerar jag för att ha ett roligt liv? Eller, eller för att jag får mm. energi? Jag tror man kan tycka det är spännande även om man inte sätter in en enda krona. Så ja, är det liksom spännande ja, att höra, eller fast hur jag går skulle, det? Fast vad är det nu som är det senaste? Ja, fast jag skulle nästan säga att det är mycket smartare att liksom så här investera 90 av din portfölj i indexfonder. Så här tråkigt, alltså, det, det, sa ju, det sa ju Henrik också, att, alltså, att investera och tjäna pengar, det ska vara så tråkigt som man somnar. Eller så, mm. som att se målarfärg torka mm. eller se gräs växa eller vilken metafor du använder. Ja. Men sen om man är ute efter spänningen, som många är, så, alltså, det är bara att kolla på alla kasinoreklamer. Då kan man ju ta en liten del av sin portfölj, typ 10 av sin portfölj och investera i typ bitcoin eller cannabis. Men då får man ju vara medveten om att det där i längden kommer du förlora pengar. Alltså det är ju som med bitcoin nu. Jag tror jag såg någon artikel av Claes Hemberg, att den genomsnittliga svenska bitcoin-investeraren är back 22 procent. Alltså för att vi missar ju, återigen, vi köper dyrt, vi köper när något har blivit populärt, för då har alla andra köpt det. Alltså, vi har ju inte talat om det innan, verkar det Mm. Nej, och jag gillar ju... Det var ju Kavast jag tror Arne Tallving som sa på en kurs att att investera ska ju vara som att liksom hitta kantarellerna i skogen, gå och ställa sig där, var där lite ensam tills liksom alla andra kommer dit. Och när alla andra kommer dit, då går man till nästa ställe. Ja. Så det handlar hela tiden om att gå dit, dit liksom bollen kommer komma, inte dit bollen är. Ja. För att använda sportmetafor. Ja, Vad var det också, moralisk aspekt? – Ja, men den moraliska och eh, finansiella aspekten. Ja, vad, tänk, vad tänker du? Nej, men jag, tänker, eh, jag tänker precis som du, att jag inte är ett dugg sugen på att hoppa på cannabisaktier. Mm. Och sen är det ju också för att jag tycker ju att egentligen alla droger är väl fel att investera i. Mm. Alltså allting som kan få människor att zona ut från sina riktiga känslor. Ja, men du är ett stort fan av Tim Ferris ju. Yeah? <laughs> Vad betyder det? Jo, men du är ett stort fan av Tim Ferris. <laughs> ja, ja, men jag gillar honom. Ja, ja, eller hur? Men han skriver som innan For our work week eller For our body. Han brukar ju röka på ibland. Jag har, har inte det sett det alls. Jag måste ha missat det helt. När ja. han skriver att han röker på. Ja. Ja, jag är ledsen. Jag är... Du är anti? Jag är anti. Du är anti. Mm. Jag har väl kring den moraliska aspekten. Alltså jag, jag är ju liberal, så jag tycker mm. ju så länge man... Jag gillar, det, jag gillar dig för att du är liberal. Ja, tack. Att... Nej, men jag, jag tänker ju så här, vill, vill folk röka på, låt dem röka på. Alltså, Bara det inte drabbar tredje person. Det är väl liksom min... Och eh... hur är det nu? Med cannabis? Ja. Och alkohol? Och tobak? De brukar ju inte ingå <kört> alltså, i de hållbarhetsindexen nej, om vi, säger, och om alltså, vi de, säger så. De drabbar alltid tredje person och fjärde person och femte ja. person. Tyvärr ja. är det så. Ja. Mm. Ska vi ta, så det, det, det blev inte mycket stöd för Cannabis aktier? Nej, nej, det blev det inte. Jag, jag får väl säga att jag är glad för Samuels skull på något vis. Ja, att det alltså, har gått bra för alltså, honom. Vikt, här, om, om, jag ska, om jag ska säga någonting. Mm. Det viktigaste är att man kommer igång med sitt sparande, att man tycker att det är roligt. För om man börjar tycka ja. att det är roligt så kommer man fortsätta med det. Enda risken är att när sådana här spekulationer går emot en ja. så kan man dra slutsatser. Alltså, att investera i fonder eller aktier, det är inget för mig. Man bara förlorar pengar. Men då har man liksom inte, fatt, det, det, det är inte aktierna det är fel på utan det är en strategi eller ens plan. Att man mm. behöver veta att man har åtsen emot sig. Alltså, nu är ju detta en helt ny marknad, då är det ju rörigt. Alltså, jag skulle säga om fem, tio år kommer ju inte hälften av de bolagen vara kvar. Nej. Liksom. Nej. Så du menar att man kan ju absolut gå in med lust? Ja, ja, ja. och man ska ha roligt. var man, är medveten, man om vad... är medveten om vad ja. man gör. Och att egentligen tjänar man pengar på det som är trist. Ja. <laughs> Okej, okay, bra. Här har vi en annan fråga. Och det är en läsare som undrar lite om Lysa. Mm. Eh, personen skriver, jag förstår att de investerar i bra fonder, de omplacerar pengarna vid behov. Mm. Eh, personerna bakom Lysa verkar vettiga. Det jag inte förstår är, varför ska man betala för en tjänst som man kan få gratis? Varför ska man betala för aktiv, passiv förvaltning? Mm. Detta, ja, det, detta. Vad tänker du? Jo, alltså jag har ju tänkt mycket på det här de senaste tiden. Vi tog mm. upp det lite i förra avsnittet med, när vi pratade med Henrik också, ja. Ja. som är rådgivare åt Lysa också. Jag påstår att man behöver ta i aspekt två saker. Man behöver ta i aspekt detta vi pratar om känslan. Tycker jag att det är roligt att hålla på med mina aktier så är det en motivering. Eh, och sen så får man ta värdera någonstans sin tid. Alltså om man tittar på Lysa då, de tar ju mellan 0, vad var det, 0,24 eller 0,20 och 0,30 i avgift. Eh, så det betyder att på, eh, på 100 000 eller på 1 miljon kronor så är det 3 000 kronor i avgift. Eh, helt enkelt. Eh, och eh, då på en 100 300 kronor avgift. Och då får man liksom, eh, lägga, liksom ställa sig frågan, är det värt för mig att liksom, hålla koll på de här fonderna, identifiera fonderna, sätta ihop min portfölj på ett sådant sätt att liksom, jag gör det billigare än 300 kronor? Ja. Om jag då har 100 000 eller 3 000 om jag har en miljon. Eh, och sen är det andra som faktiskt, eh, jag... Som, som gör att jag till exempel börjar mer och mer luta det som jag sa i ett avsnitt, att vi kommer lägga våra pengar i Lisa, tror jag, på sikt. Det är ju för att du har en massa extra avgifter. Nu när jag skulle balansera om portföljerna så ville jag ha med en småbolagsfond. Eh, då, och det var lite knökigt för att Nordnet mm. har till exempel inte den jag ville ha. Och Då var jag tvungen att köpa den som en börshandlad fond och plötsligt så hade de ett kortag på 0,25 procent. Okay. Eh, och sen hade, kunde det minska till 0,15 procent eller till 0,99. Och sen dessutom hade de då en valutaväxlingsavgift på 0,25 vid köp och 0,25 vid sälj. Så redan där, om jag ska ha en amerikansk börshandlad fond så betalar jag 0,5 i växlingsavgift. Om vi tittar Lysa som har samma fonder, alltså de har ju förhandlat järnet. Jag mejlade dem, Emelie som jag har kontakt med där, och så sa hon så här, jo men vi har förhandlat stenhårt så vi betalar två punkter, alltså 0,02 i courtage och vi betalar 0,03 i valutaväxling. Ja. Du och jag kommer aldrig få 0,03, alltså 3 punkter, på en valutaväxling. Nej. Så redan där är det ju liksom att jag tror att give or take, att det blir samma. Och, och Det beror på lite hur man värderar sin, sin tid. Men liksom jag tror att om vi skulle använda Lisa så är det många miljoner vi ska upp till innan jag gör det effektivare. Så att det är därför jag gillar den här fondroboten som, liksom, som fördelar mitt sparande, väljer ut fonden och gör ombalanseringen. Alltså nu, nu om vi bara tar Eh, liksom att titta på de här bästa fonderna, göra ombalansen det tar ju tid. Mm. Och då vet jag dessutom inte om jag har gjort den bästa lösningen. Medans, ja, det är bara att lyssna på avsnittet med Henrik, han är ju nörd. Det där är ju det han gör på dagarna. Och det är ju det som Lysa då gör åt mig. Nördpositivt ja. menar Sen ska vi väl också säga, med, eh, liksom så här för transparensen skull, vi har ju ett samarbete med Lysa. Att om man väljer att testa Lysa, eller om man väljer att bli kund och man använder vår länk, vilket vi jättegärna får använda, så utgår det en liten ersättning till oss. Jag lägger den här i samband med videon och med poddavsnittet. För då får vi en liten ersättning för det. Och det är ju så mm. vi kan göra de här avsnitten. Och liksom det får man inte välja. Ha, Och inte ha Själv, reklam. Men, mm. men jag kan säga att detta svaret, helt autentiskt, har inget med det samarbetsavtalet att göra. Nej, Nej. Men den här personen skriver i alla fall att du hade skrivit i ett inlägg att de gick 4,5 miljoner back 2016. Ja. Är det något som Jo, men det får man ju också titta på. Man får ju alltid titta på vad är det för människorna. vad är det gör företaget? Och det säger sig självt, om man bara tar ut 0,25 procent i avgift, det betyder att på en miljon så får du 2,5 tusen kronor. Så du ska ju upp i... Ganska många men jag säga En anställd kostar ju ja, men en miljon om året. Mm. Och här behöver du både programmera, du behöver betala de för rådgivarna, du behöver betala försäljning, du behöver betala massa pengar. Så det är ju inget konstigt att de går back. Men de måste ju upp i typ en miljard i förvaltat kapital och det är ganska mycket. För eh, att det ska löna Ja, och annars, mm. när jag pratade med dem så sa de så att ja, men vi har ju kapital att kunna göra detta. Så att, återigen, ska man lägga alla sina pengar i Lysa? Nej, det skulle jag nog inte rekommendera, men jag tycker absolut att det är värt att man testar. Testa och se det som ett alternativ. Och, eh, vi har ju lagt en hel del pengar och vi kommer nog fortsätta lägga in mm. pengar. Absolut. Så att, som sagt, använd gärna vår länk om du vill testa. Mm. All right. Ska vi ta den sista frågan här nu då? Yes. Och Den kommer från Ulrika. Mm. Hur börjar jag investera ett kapital om en miljon kronor som jag inom fem år planerar att börja plocka ut på regelbunden basis under 15 års tid? Mm. Tänk pensionstillskott. Mm. Så vi kan ju ta det redan. det är ju ganska likt den där andra frågan med barnsparandet. Mm. Alltså den avgörande faktorn alltid i alla de här frågorna, så alltså jag måste förtydliga det på bloggen på något sätt, är tiden. Jag tycker, jag tycker faktiskt att våra läsare är väldigt duktiga på att skriva just vilken tidshorisont de tänker. Så jag tror att du är ganska ja, absolut. Men, men tydlig här, men med precis, det. Absolut, men om det är till exempel fem år, ja, då mm. är det max, max, max 50 procent i aktier. Mm. Jag skulle till och med personligen tycka att det är lite läskigt. Eh, faktiskt. Och sen när man väl investerar, så är jag, jag är ett fan av de här globalfonderna. Jag är en försiktig general. Alltså typ, ja, men på fem, om man har fem års sikt, nybörjarportföljen är ganska bra. Ja. Skulle jag säga i det fallet. Precis. Ulrika skriver också att hon är väldigt förtjust i indexfonder och balanserade investeringar, men, i mm. detta, men är i detta läge osäker på rätt strategi, gi mm. givet den relativt korta tidshorisonten. Jag skulle säga nybörjarportföljen. Mm. Och sen balansera den, för om jag gissar att hon är 60, mm. så då skulle jag säga lite högre, kanske en 50-50 portfölj idag. 50 ränta räntor och 50 aktieindex. Eller till och med vända på det, 60 Det skulle jag nog egentligen säga, om omvänd nybörjarportfölj. Hur ser se den ut då. Ja, men 60 räntefonder och 40 aktieindexfonder. Och sen, det... och sen, och sen minska för detta, och jag har också märkt att jag är otydlig kring detta, men när jag säger fem år, då påstår jag att varje givet tillfälle ska det vara fem år. Så om hon investerar nu och ska ta ut pengarna 2023, då behöver det ju vara då 50 eller då 40 procent aktieindexfonder i år. 2019, då sänker man den till 30 2020 ja, till precis, 20, så man den sänka, år år. sänka den. Liksom. Men hur gör hon när hon ska ta ut det sen, år fem? Ja, då kan man plocka ut från räntefonderna. Ja. Att man säljer av dem. Ja. Bra. All right. det, var sista, det var sista frågan. Det var sista frågan för denna ja, gången. Ja, men grymt. Mm. Men eh, då får vi tacka för idag. Fortsätt mm. jättegärna skriva frågor där på Rikets tillsammans. på frågor och svar. Eh, vi, vi läser de flesta frågorna. Sen ligger jag back just nu, så jag har inte hunnit svara på de flesta. Men jag blir alltid så glad när andra läsare svarar, för att det är ofta minst lika mm. bra, om inte bättre, svar mm. än vad jag själv hade skrivit. Eh, så att det, och, det, och, det, och det där har ju alltid varit vårt mål. Att detta handlar ju om att hjälpa åt att rika tillsammans. Mm. Och sen så vill jag också faktiskt puffa för nästa veckas avsnitt. Ja. Och det är ju så här att i början av veckan så hade vi ju Andreas och Henrik här mm. som är förvaltare av en stor globalfond. Och så pratade vi om just det här med aktiv och passiv förvaltning och liksom livet som fond, fondförvaltare. Mm. Och, det var, ju lite, och det, det var ju lite, när vi bjöd in dem, så är det som att lite bjuda in djävulen. Inte att de är liksom unda, men att de har ju liksom byggt hela sin karriär på att göra det som jag avråder från. Det vill säga att liksom så här aktiv förvaltning. Så att lyssna gärna på söndag igen. Mm. Så hoppas vi att ha, ja, det ett, att ha ett jättebra avsnitt till det. Så prenumerera gärna på vårt nyhetsbrev här på Youtube eller i din poddspelare. Skriv gärna kort en kort recension. Vi älskar ju sådant, kunna liksom berätta för oss vad gör vi bra och vad kan vi göra bättre. Mm. Och så ses vi nästa vecka. Mm.